Ja, här kommer en liten manual på hur man får gott kaffe på morgonen. Och det räcker med att man rengör det här en dag. Tar man nyckeln. Jag tittar, hokus pokus. Stoppar man i den där i serviceläget. Och så trycker man på den där pappersrulleknappen. Så. Där åker de här plastgrejerna upp. Och den ryker man rent ut. Man bara drar ut den så här. Plopp, nu har jag den ute. Jag har redan förberett er kaffebryggare genom att ta bort den här jävla tratten. Så är det en tratt, ta bort den. Nu tar man och sköljer den här i kranen. Sen är den sköljd, så stoppar man tillbaka den igen. Och det är bara att stoppa i den. Allting sitter jättelätt. Så trycker man på pappersrullen igen. Nu ska vi se, där är pappersrullen. Och sen är vi färdiga. Tar vi ut servicenyckeln. Stänger dörren. Så, kaffet är färdigt. Och då kan man göra en ny kopp som blir jävligt god.